Välkomna till Valyriska spelen 2024. Let's go! Idag kommer alltså vi köra 5 olika grenar. Man kommer kunna vinna varje gren för sig. Och så kommer vi ha att man kan vinna hela Valyriska spelen. För varje gren så kan man vinna en hel stack diamanter. Wow! Jaha, så ingenting. En limpa bröd liksom. Men för hela Valyriska spelen så kan man vinna en halv stack block det man har. Plus en maze. För att inviga Valyriska spelen måste vi tända brasan. Tälta. Och då tänkte jag att de nya spelarna här på Niteku, det vill säga Snurre, Stina och Pelin, kan tillsammans få gå upp och tända brasan. Kom an. Har vi inte vikt våren nu eller? I ögat. Våren? Det är majbrasa. Yes, då tänkte jag att vi ska börja med första grenen. Det vi kör pilskytt tänker jag. Ja, pil! Då går vi! Wow! The money shot! Okej, alla får stå lite bak här så att man så ser. Som ni ser så har vi en ganska stor tavla här framför. Är du säker? Den svarta linjen runt om, det är 0 poäng. Den första linjen, det är 1 poäng. Sen kommer den vita, det är 2. Sen en röd igen, det blir 3. Och sen en vit igen, det blir 4. Och mitten där, det blir 5 poäng. Så att alla vet poängställningen. Så det kommer funka är att man kommer få 3 försök. Samlade poängen på alla 3 försök är det som vi räknar med. Mm. Och när du skjuter så måste du sitta den här. Vilken pilbåge får man använda? Får man skjuta när man vill, alltså vart man är i? Det enda regeln som jag ser är att du sitter i den här. Okay. Och skjuter. Stina börjar först, tänker jag. Mm. Stina! Nu har du det du behöver här. Så du kan plocka 3 pilar. Och så kan du sätta dig och vara redo. Skjut när du känner för. Åh nej. Alltså jag kommer ju faila. Kommer vi alla göra, det är lugnt. Trycka tavlan bara. Du har bara 10 poäng. Oh my god. Det är 0 poäng hittills. Oj. Förlåt att jag skrattar. Jag kommer också göra lite. Det är jättesvårt. Oh my god. Jag kan intyga att det är svårt. Oh my god. Det är flyg i alla fall. Stina, om det är flera som failar här, då är det lätt. Hej, det här är våran motståndare, varför hejar vi på honom? Jag var hejar. Missa alla skott! Du sjunger om ägg! Oh my god! Hatar ägg! Nej! Det här är inte bra. Du krossar oss med ägg! Oh my god! Jag minns inte att det var så här svårt. Det är jättesvårt! Åh, jag dör! Man måste få något poäng i alla fall, så vinner man typ. Det här är fel igen, visa hur man inte gör. Hallå? Kom igår. Lite mer krut. Va? Men jag vill lyssna. Snurre. Nej! Ja, det var okej. Kom igen nu, Last Airbender.
Ingen har träffat. Nej. Vi ska ändra på det här. Airbender for the win. Förrän nu, när Max gör det. Nya Max! Oj, vänta. Jag har inte mer än den. Max! Sista! Kom igen! Okej, Max. Kan det här? Snart vänder han bort mot oss. Kom igen, Max! Oj. Oh. Alltså, det är ingen press, det är ingen annan som har träffat. Nej. Du bara faktiskt har träffat. Men oh my god. Shit alltså. Oh, nej. Kom igen Emil. Oh my god, det var inte nästan bra. Åh oh, nej. Nej men Emil, vad var det där för skott? Vänta, jag tror jag hittar det. Jag tror jag hittade det. Jävlar, han är inte fyra poäng. Nej, det är tre poäng. Fyra. Eller nej? Det ja, det är fyra. Det är fyra. Det är fyra. Det är fyra. Ja, fyra. Ta ni bort det. Fyra. Ja, fyra. Nej, jag tar bort det. Tack, tack. Kraftan vann alltså. Okej. Kom igen, Jan. Jan, kom igen. Last Airbender, kom igen nu. Kom igen. Gör oss inte besvikna. Oj. Oh, lite mer åt vänster bara. Det är en etta. Det är en etta. Oh my god. What? Tre poäng. Är det till Last Airbender? Kom igen nu Olaf, gör det för din hund. Ja. Gör det för Kent. Han gör, kan inte gilla sin hund. Du ska inte skjuta Kent. Ja, nej men. Lite mer åt vänster. Ja, bra. Snyggt, snyggt. Oh, ja. Adam har träffat. Han måste det vara sista också för att kunna ta en win. En fyra. Klar. Kom igen, snurre. Adam. Det är fyra. Nej, men det du träffar på båda. Du är fem. Ja, exakt. Det blir fem totalt. Jag hade inte ens visst vad man skulle göra från. Nej, man har ju de tre pilarna på sig. Liksom. Vi inte fick training shots liksom. Är ju bara, men det är ju jättesvårt där det. Men ni får inte träning på någon så att. Nej, men. Det ser så kul. Jag vet exakt hur svårt det är. Ja! Sikta rakt fram, pilen flyger rakt till sidan. Okej, vi har gått igenom det här. Så på tredje plats på skjutgrenen var Jonne! Applåder! Hur många poäng? Han fick tre poäng på den. Oh, vi har på andra plats kom Kraftan. Oh my god! Och Kraftan fick då fyra poäng på den grejen. Okay. Oh, wow. Så vinnaren av skjutgrenen var Adam den! Och han fick fem poäng på den. Let's go! Jag vill bara ta lite screenshot här. Så. Varsågod. Så också. Tack så mycket. En gång. Så va? Hur det här kommer funka då? Att man kommer spana TNT. Och sen ska du på något sätt hoppa så långt du bara kan. Och samma här. Tre försök. Vi samlar poängen. Jag kommer demonstrera exakt hur det här funkar. För du kommer crafta här. Och sen så ska man försöka. Men jag har en fråga. Yes. Vad händer om man råkar, alltså när man är här, vad händer om man typ råkar liksom hoppas att man kommer på kanten? Det enda jag ser på är att så länge du inte nuddar den här carpeten så är det hela. Så jag får stå här? Du får stå här. Ja, okej, okay, bra. Bra, det vet jag. Så det enda jag bryr mig om är att ni inte nuddar den här, för då måste ni köra.
Nej, jävlar. Det är 10 poäng på första. Snyggt. Lägger man ihop alla eller? Japp. Ja. Jävlar. 18 poäng på andra. Snyggt. Men jag måste generera lite HP. Det är en häftig effekt i luften. Ja, det var på den här sidan. 17. Ja, okej. Okay. Ja. Mm. Det var mina tre. Smurra har kört. Smurra, nu är det Smurra här. Ja, måste ädra upp igen lite grann bara. Så. Jäklar. Okej, oh. Okej. Okay. Oh. Ljusblå skulle jag säga. Det var en bakom där, ja. Ja, ljusblå. Jag håller koll, det är lugnt. Den ja. Ja. Jag skulle säga att det är den där va. Ja. Go. Oh ja. Yeah. Oh my god. Holy mackerel. Den var på vit, jag tyckte. Ja. Ja. De behöver några block träning alltså. Kanten är bäst. Oh my god. Okej. Måste man gå i luften tror du när man flyger iväg? Ge den boost. Ja, det kanske. Oh my god. Oh. Ah, yeah. Ja, det var den. Ja. Ja, jag har ju ett block. Ja, oh, jag typ laggade till lite grann. Men det är därför vi har partiklarna liksom. Ja. Här kör sin egen. Jag måste vara cool medan han vinner. Ja, jag måste vara cool medan han vinner. Det är cool om du droppar ett block i luften också samtidigt. Ja, typ en diamantblock med. Jävlar. Nytt yes. Timing istället. Ja. Ja. Oh, jävlar. Wow. Det känns väldigt Olof tekniskt. Mm. Okej. Okay. Måste bara heala. Ja. Oh, jäklar. Oh, vilken höjd. Ja, oh, jävla höjd. Hejhoppare. Ja. Emil, kom igen nu då. Kom igen, Emil. Ja, det börjar bra. Jag har aldrig gjort något sånt innan. Okej. Okay. Oj, det där gjorde ont. Ja. Yeah, det var lite... Typ samma, eller? Nej! Oh. Kan man oh. Precis oh. Säga? Oh, ja, det är snyggt. Oj, dubbel TNT. Dubbel TNT. Spel! Oj! Jag har en jätta kvar! Du har ju inte rekord då. Ja, det är ju nolla. Säga. Vi skulle kört höjdhopp istället. Ja! Checka det här. Oj! Ja. Mm. Nice. Jag tänkte köra 5, men du nobba, det kommer ta 20 år att spela igenom. Ja. Mm. Och jag är ett halvt hjärta kvar. Ja, men du har en totem. Oh, det är sant. Yes, då kör vi nästa spelare. Gud, jag är nervös. Det är två totem, så jag var säker. Ja, dubbelt totem. Ja, jag hade dubbelt totem. Oj! Det där är rekord. Jag svimmar. Shit! Marcus svimmade till honom. Ja. Marcus svimmade. Jag såg inte det där. Jag kan säga, jag kan säga bara att det där är rekord. Oh my god, det skulle ju vara sämst. Mm. Det skulle ju vara sämst, du och jag. Alltså, du har ju bra score än så länge. Oh my god. Alltså, jag tyckte råka bromsa mig själv. P-win. Oh my god. Oh my god. Det ser väldigt bra ut. Oh my god. Jag tror fan hon tog ledning där, alltså. Läste jag den nu. Alla dem? Vad som händer? Dog servern eller dog mitt internet? Flygande kraft. Flygande kraft för det här. Kom igen. Det är högt. Ja, bra första försöket då. Det är ingen kräfta. Det är helt okej långt. Ja. Jag trodde inte att man behövde. Oh, jävlar! Det är högt igen. Ja, pelen lärde oss alla här. Är det där rekord? Eller ja, det gick ju bra för alla andra. Nej, det är inte rekord. Du visste ju vad skulle leda. Inte rekord. Heja, Slice. Kom igen, Slice. Heja, Slice. Jävlar. Det är inte okej.
Åh nej. Det var ingen bra taktik. Fortsätt så, fortsätt så. Det var bra. Han tar världsrekord nu. Jag har reflekterat över hur lång tid det har kommit att ta. Holy crap. Jag kan säga att det där var en ifrån världsrekord. Va? Jag blir på andra grenen. En spelare kvar och det är Stina. Kvar, Stina. Ja. Jäklar. Hon hoppar ner i vattnet och grejer. Det var ju fan... Ja. Jag tog inte med min baddräkt. Alltså... Ja, det är sant. Oj. Jag kom utanför bad. Utanför bad. Utanför bad. Wow. Jag bara hoppas. Okej. Bra spelat tillsammans där. Alltså det var, jag kan säga att det är väldigt, väldigt lika bland det. I alla fall, där så har vi en delad tredje plats. Med tre pers. Max Adam. Oh my god. Och för er som vill veta distansen. Både Max och Adam fick 48 block i längd. Vilket är på andra plats i TNT-rundan så har vi också två personer. Aha. Vilket är Olof och Kraffan. Medeldistans på. Båda de fick 51. Ja. Very good. Ettan inte där och det står redan fyra personer. Vi har en etta faktiskt. Okej. Okay. Med 53 i distans. Ja. Så vann Pelin! Oh my god! Hon tog också rekordet på distansen overall. Så varsågod, där får du dina diamanter. Är det screenshot, hallå? Jag tog en screenshot. Alla kom hit. Vi kommer. Men det här kommer aldrig vara jämnt. Men så här kommer det funka. Vi kommer köra ett testläp nu. Mm. Och i den ordningen, det är där man startar. Ja. På riktiga matchen. Är ni redo? Ja. Då kör vi. Jo, hejdå! Hallå! Nej, det var tårt. Ingenting som Max. Jag glömde bort hur vi gjorde förra gången, Emil. Gud. Oj. Nej. Men gud, jag har tredje person. Det här är jätte svårt. Man krockar ju med folk. Jättesvårt. Oj, vad händer? Oj, nu fastnar jag. Nu laggar jag. Oj, jävlar. Jag laggar sönder. Aj, nej! Alltså, jag är så långsamt! Det var en slice! Jo. Fan! Det är fast bakom trean då. Det är fan bra. Nu förlorar du din plats, Adam. Jaha. Vi kommer köra två varv. Två varv bara? Tre blir svårt att hålla koll på, men om alla håller koll och kör alltså RR-systemet. Ja, det är klart. Alla kan ju skrika vilket varv de är på när de åker fri här. Ja. Det enda jag kommer kolla på är vilka som kommer 1, 2 och 3. Jaha, så vi andra är värdelöst. Ja. Klara, färdiga. Flytta på dig fast! Jag laggade fast! Nej, vad är det? Jag spelar på lagg, jag är ingen sån. Marcus är först av alla här. Men... Nej! Jag önskar att jag hade boll. Så gud vad det laggar. Flytta på er. Ja, det laggar mycket. Hej Olof. Jäklar Marcus, hur känns det du först? Ja. Nej, hon! Flytt på dig! Bort med dig! Fastnar jag igen. Det är mycket koncentration här. Hej då! Oh my god. Felin! Och jag kom förbi! Tjena. Det är så svårt! Hur många varv var det? Håll på två eller? Nej! Åh jäklar! Jag fattar inte! Olof har gått om! Nej.
Oh, vad händer? Nej, inte kanten, inte kanten. Tredje varvet. Nej, inte fastna, inte fastna, inte fastna, inte fastna. Nej, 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 jävla kant. Fan. Nej, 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 nej. Marcus, då är väl Kraftan här som är tredje, va? Ja. Ja. Kraftan är trea. Va? Är inte jag trea? Det var stressigt. Nej, Kraftan åkte före dig. För mig åkte jag före. Tredje varv! Jag såg Kraftan. Ja, tredje varv! Jag kan säga att jag följde det här noga. Och jag har ett resultat. Okej, okay, det är bra. Oh my god. Okej, okay, bra. Och Pelin, jag går för vad surven alltså såg. Ja, okej. Okej, här vet ni nog redan. Men Kraftan kom på tredje plats. Grattis dig. Alltså Kraftan har gjort bra i många grenar. Ja. Och på andra plats så kom Marcus. Och först, men inte sist. Ja. Olof. Oj. Nej, det screenshot här. Chop. Så nice. Varsågod. Tack. Okej, jag tror ni redan förstår innebörden av det här. Jag tror det här kommer bli lättare för att ni rör inte på er samtidigt. Men jag kommer förklara, så det är ingenting ni behöver oroa er för. Ska man räkna ut vinkel lite fort? Så. Så här 16 grader dit. Den enda regeln jag ser är att du står innanför boxen. Du kan stå på kanten här, det bryr mig inte om. Stå inte på gräset. Det är allt jag bryr mig om. Okej. Okay. Inte på gräset. När ni står här så ska ni skjuta en enderpearl. Ni kan ju inte åka igenom här, så det är lite svårt. Men det är exakt samma poängsystem som när man skjuter pil. Längst in i mitten är 5 poäng och så är det ett mindre för varje block ut. Den svarta ger 0 poäng. Hur många kastar man? Tre kast. Vi lägger ihop alla poäng. Tre enderpärlor har ni igen. Det här är svårt. Det var svårt. Den där var för... Den är bra. Den... Nej! Det var nära. Det är nära. Den är lång. Ja, det är svårt. Bra försök. Det var inget större problem. Jag är en bra testperson och alla andra kan lära sig från mig. Du ska åt andra hållet, Pelin. Pelin, du ska inte åt andra hållet. Jag ville bara ha en sista blick av er innan. Man träffar den i mitten. Du sa ingenting. Ja, eller hur? Enklare. Okej, you got nothing. Den kommer att gå utanför. Hej då! Hej då! Det tror jag med. Pilgrejen var ju lite random. Tror det är lite långt. Nej! Ja, det är väl långt alltså. Man ska bara snurra in. Okej. Ja, jag undrar fan. Om ni trycker F3, då har ni en så här i... Man ser vinkeln. Ja, man får man då. Ja, så om ni vill kalibrera för nästa kast. Ja, kanske så. Ja. Nej, nej! Bra. Okej. Den är kort den med. Nej! Det var svårare än vad man trodde. Vill någon svimma lite grann? Jag sover, det är lugnt. Vi testar. Där. Den är vass. Nej! Då har du en svar att kalibrera ifrån. Där kanske. Oj. Hörru. Inte det extra poäng. Stilpoäng. Stilpoäng. Kom igen, stilpoäng. Har låst upp achievementet stolt hitten. Stolt skott. Stolt skott. Ska vi få vår första poäng? Oh my god. Nej. Vi har ett poäng! Oh my god. Kraftan leder. Kom igen nu. Ja, men alltså, Last Airbenders. Där har du vinkeln. Vi ser det. Kör! Vi följer pärlan med spänning. Okej, vet du vad? Det är nog bra. Kom igen nu! Oh my god! Det är fyra poäng! Fyra poäng! Har du min ledare?
Det är väl kul att vara helt i. Ja. Oh. Ah, jäklar. Ah. Bra första i alla fall. Får kalla det en poäng, va? Nej, det är noll. Nej. Emil vill alltid få en poäng när han är ute. Förra gången på ramen så var det väl en poäng? Nej, det var fortfarande... Oh my god. Alltså ja, du är i mitten. Du får 5 poäng. Oh. Jag sa att du skulle ta det här. Nej. Ska han göra baklänges? Åh, oh, det hade varit stilpoäng. Stuntsa i väggen här bak och över. Rickshaw. Man kastar den såhär mellan benen, du vet. Så. 360 no scope. Till nu. Det är en 4. Oh my god, alltså. Gud, vad bra de är nu, alltså. Vad fan är det? Jo, men det är ju matte snillare, Max. Jag måste sänka min mus-sensitivity. Han går in för det. Är jag klar? Kom igen då. 4. Det är 4. Det är lika. Är det lika då? Åh, är det elimination run sen? Ja. Ja, precis. Obi-Wan Kenobi. Det är fortfarande chansen att vinna på det. Ska inte Airbender säga vilken vinkel som är bäst nu till honom? Jag kommer inte ihåg. Det vet vi. Inombords så vet vi det. Okej. Gör det, Mas. Och så ställer du en till 4 så vinner du. Jag tror på dig, John. Hörrni, det här ser jag så bra. Marcus, du, jag är rädd. Jag är rädd. Håll om mig. Oh my god! Den är kort! Nej! Oh my god! Det är 12. Typ sådär. Och där är bollen iväg. Jajamensan, vart ska den landa någonstans? Den tar och landar på 1, 2, 3. Jäklar. Det där, tror det eller ej, det där är en tredje poäng. Och på tredje plats på Enderpro kom... Snurra Max. Delad, okej. Delad på tredje plats. Wow! Delade igen. Det var sist alltså. Hallå? Ja. På andra plats har vi också delad plats. Olof och Marcus. Let's go! Båda ni två fick 11 poäng på den. Och för Snurra och Max så fick ni båda 8 poäng. Ja, men det är bra jobbat. Ja, det är bra alltså. Fan. Och då har vi vinnaren då som var Jonne med 12 poäng. Let's go! Airbender! Let's go! Screenshot här! Okej, här varsågod. Tackar. Vi har en till utmaning i alla fall. Ni kan, jag antar att ni alla har elytror, så ni behöver inte ta den här, men det finns raketer här i alla fall. Det enda kravet jag har, det är att 1, du använder en raket. Oj. 2. Hela banan. Det är hela banan. 2, det är att du åker igenom den här som första, och åker igenom den här som sista. Hur ni gör däremellan, I don't give a shit. Så länge ni åker igenom alla banor, eller alla ringar. Jag kan börja igen bara för att jag vet inte när min lille vaknar och vill ha mat. Så Du kan få börja. Det är one trial. Failar ni, då får ni försöka igen. Men ni får försöka upp till 3 gånger. Okay. Jag kommer ta tid på er. Och skulle det vara så här att ni kör och inte failar, men att ni känner så här, fan, min tid var lite dålig. Ni får ändå åka igenom. Man måste åka igenom, man får inte krascha med Du får inte krascha om du inte gör med flit. Och jag tar det här som honorary system. Okay. Vi alla här är vuxna. Det är bara för att jag vet att vissa kanske inte klarar av att köra den här på första försöket. Nej, jag kommer köra den här vakten. Ja. Eller?
Jag tror det typ bara finns ett sätt att göra det. Ja, exakt. Ja, bra, jättebra. Frågan är hur snabbt du kan göra den. Han lyckas alltså. One shot. Snyggt. Ja, men jag är nöjd med den alltså. Okej, är det det då? Gör det då. Oj! Vänta, va? Vad hände? Okej, du har fått ett försök. Det var kris nu. Ja, jag får lite olika. Du har ett helt försök. Okej. Ja. När du är redo? Jag har startat här. Jag är redo. Yes. Heja, heja. Oj. Snyggt. Jäklar. Jag tog den. Ja, han stampar. Han stampar. Vad nära. Får man landa så? Du får ett till. En till. Ja, jag fick det. Jag ser ju det som att du ska ju flyga. Ah, okay. Det är okay. Oh, jävlar. Jag tror inte han klarar den. Nej. Nej. Jag har kämpat nu. Ett försök och går och vinner. Nu har ni press på sig. Han klarar det. Det är kört. Va? Nu kör vi, nu kör vi. Oj. Okay. Stabil. Ah, fuck. Vänta. Välkommen till klubben. Här. Nej. Ja, det blir det. Kom igen nu, Adam. Ja, exakt. Kör, Adam fick till en bättre nu, tror jag. Ja, för det var ju där jag försökte få till, men det gick inget bra. Den här har han. Snyggt. Snyggt. Yes. Bra jobbat. Jag kan säga tid på att hans och Smurres tid är sådär. Alltså det Oh my god. Ja, la. Han ser bra ut. Man fan, kom det här. Nej. Nej. Det var som att se en fjäril tappa sin flygförmåga. Jävlar, jag är bakåt. Vad tog vi? Det här ger tricks ju. Stilpoäng på det. Oh, Nej. Gjorde back. Vänta, jävlar alltså. Jag provar nu. Okej. Okay. Annars ligger all press på Matt. Nej, men gud, Emil, du måste klara det nu. Maxen kan rädda. Oh my god. Max. Hej på dig. Max, annars kommer du verkligen vara den lästa. Okej, jag måste ha mitt aum, okej. Aum. Okej, bra. Vi har kört i 2 timmar. Donke. Jag tror det är rätt val. Men den är fast han fiker lite fort. Max! Max! Oh my god! Snyggt! Ja. Det är klart! Alltså, det här är så nära. Kraften, bråka inte. Chilla, ta det lugnt. Men jag bara knöker pulsen också. Okej. Det är jämnt igen alltså. Det där måste vara det snabbaste hittills. Innan man behöver sova. Inga press. I veckan nu alltså. Oh my god! Han lyckades! Nej! Jo, han är igenom! What? Kom han igenom? Gick han igenom? Ja, det gjorde han. Han åkte andra hållet. Sure. Han tog det. Igenom den? Ja, det gjorde han. Det gick igenom åt andra hållet. Åt andra hållet. What? Ja. Snyggt. Det är så inte. Ja, jag vet. Ja. Oh, det är tufft. Oh. Men kanske. Oh. Så ja. Han hade fart. Han tar den. Snyggt. Ja. Jäklar, det var bra. Snyggt. Go girls, go girls. Tack. Ja. Kom igen. Nej. Aj då. Oh my god. Sov inte heller eller? Aj. Vart är han? Fick en hjärnkär. Oh.
Wow. Oh, jag tror de sparar in på när de alltså, går upp. Oh, jag tar det. Hon tar det. Hon tar det. Hon får en tid. Hon är bättre än Marcus. Let's go. Vad är bättre än Marcus? Jag bara... Sämst. Oh my god. Jag har tider här på de som fick tider. Och det här är ganska här spännande. Är spännande. För att det här okay. var väldigt, väldigt nära. Avgör det här. Kolla på oss, hörni. I alla fall. Den som kom på tredje plats på elitflygningen var Kraftan. Oh. 10 sekunder och 88, eller 10,88 sekunder. På andra plats kom Elias faktiskt med 10,54. Wow. Det är så. Och första plats. Då var du, Adam. På första plats så har vi Olof med 9,68 sekunder. Wow! Det är Lightra-grejen. Best tactics. Japp. Okej, sure. Du hade 9,68 sekunder. Varsågod, ingenting. Varsågod, här tar du ingenting. Nu är det så att vi har en vinnare för hela gamet. Mm. Och det jag räknat då att vi har ju haft första, andra och tredje platser. Mm. Och det har bara gjort då att jag har lagt poängen upp på det viset att man har fått 3 poäng ifall man har vunnit, 2 poäng ifall man har kommit 2, 1 poäng ifall man har kommit 3. Så jag har plussat upp allt det där och då har vi fått ett resultat för hela gamet. Och på tredje plats så har vi faktiskt en delad. Oh my god. Oh my god. Och på tredje plats så är det Adam och Marcus. Fantastiskt. Tack så mycket. Mm. Let's go. På andra plats så har vi Kraftan. Det är bra. Och tredje plats som vinner en halv stack diamantblock. Första plats. Vi vann. Tredje plats vinner. Första plats som vinner en halv stack diamantblock och en helt spoilers ny oanvänd mace. Det är ding dong ding dong. Okej, spela upp lite sån musik. Vi är trubbel. Okej, vi ser så här. Vem tror ni att det är? Olof. Jag tror Olof. Olof. Jag tror att det är Olof. Det är Olof. Med 2 första platser och en andra plats. Och jag tänker så här. Jag går upp och ger dig vinsten här. Och sen så får du hålla i vinsten så tar vi en screenshot här. Vänta, kan vi ha lite raketer bakom den här? Ja, jag håller i mina diamanter också som jag vann. Kom igen. Let's go. Wee! Kolla på mig också så att ni kollar in i kameran. Hej kamera. Let's go. Så. Nej, men grattis allesammans. Det var så jättekul. Så välförtjänt. Bra jobbat alla. Bra jobbat. Det var bra. Det var jättekul. Jätteroligt. Det var skitkul faktiskt. Ja.